Ja, nu gör jag det bara. Ja, nu gör jag bara det här. Nej, men Jane är på er allihopa. Nu fortsätter vi här. Förlorade Lisen, för fan! Jag spelade precis... Och nu har jag glömt igen vad den där custom storyn heter. Bara här, nej, jag vet inte. Kör vi. Jag körde precis en custom story på engelska, va? Och gjorde en liten video, va? Två videos faktiskt. Den var inte lika läskig som den här. Den här är typ asläskig. Jag har ju inga... Jag har ju inga jävla... Ingen jävla olja kvar. Så har jag ju tappat bort Douglas. Det suger kuk. Douglas, vad fan är du någonstans? Den där var ju fel håll, ja. Det var för fan fel håll. Ja, det var ju fel håll, ja. Där ligger inte Douglas här nere. Undrar om han ligger ner och... har lite roligt med andra kaniner. Det vet man aldrig. Man vet aldrig vad Douglas kan hitta på. Han är lite busig av sig. Han sprungit iväg. Eller okej, det var jag som kan tappa honom, men... Samma sak. Det är... Nu skyller vi på Douglas, tycker jag. Skyller vi inte på mig. Det är inte jag som är oansvarig här. Fuck. But I should follow this. Man borde ju följa efter det, för fan. Man borde ju det. Det måste ju vara därför. Nej, men titta! Jävla olja. För fan, vad nice. Nej, men titta, trevligt kan vi se igen. För fan. Ah, ja. Ah, det var väl lite trevligt sådär. Nu, vänta, nu går vi där. Vi går tillbaka. Där tappade Douglas. Ja. Jag tappar ju bort det där spåret, så fortsätter man ju här ju. Självklart. Var tappar jag honom någonstans då? Nej, det vet jag inte. Det vet jag inte när jag börjar spela. Ja, 2 minuter sen kanske. Inte ens det. Ja, vi checkar det här rummet nu då. Åh jävlar, kolla mer olja. Åh jävlar, vad mycket! Det är ju typ asbra. Här kan vi städa lite. Så sopa marken. Typ asbra. Okej då, här. Vad fan, är ni upp och ner? Vad fan? Ja. Ingenting där inne. Nej. Trevligt. Här har vi typ potatis. Potatissäck. Kan vi inte springa så snabbt när vi håller i den? Nej, jag söker kukapa. Vart har vi Douglas? Vart har vi Douglas? Har han sprungit iväg kanske? Eller var det här monstret var? Nej, det var det inte. Alltså jag fattar inte vad man ska göra här nere. Det är typ... Ja. Den går inte att öppna. Åh jävla vad läskigt. Ja, skit i det. Då går vi tillbaka då. Men vad fan ska vi göra här tillbaka då? Vi kan ju fortsätta följa det här. Nej, det tog ju stopp där, fan. Ska man börja följa det igen kanske? Eller springa tillbaka nu? Ja, det vet jag inte. Men det där är ju för fan tillbaka. Det där är fan tillbaka, det måste stå tillbaka. Men om vi testar gå hit då. Någonting konstigt. Vänta, har jag varit här inne? Här inne har jag fan inte varit. Här inne har jag fan inte varit. Vad är det där då? Det är fan lyser. Nu har jag för fan kommit rätt. Vänta, nu är jag ju här inne för fan. Ha, för fan vad bra jag är. En jävla gravplats. Jag dansar på din grav! Hur fan vad rolig är. Jag har pekat på hammer. Det är alltid trevligt. Och lite böcker. Det är glas. Och en tinderbox! Hur fan vad bra. Kan man öppna? Kan man slå upp den? Nej. Men det var väl bara hammaren vi skulle hitta här, va? Och så ska vi gå typ... Slå sönder någonting. Men vad fan ska vi slå sönder? Slå sönder dina bollar kanske? Kanske vi ska ta och göra, jag vet inte. Vi går hit och kollar lite då. Den här kanske vi ska slå sönder? Nej. Skulle vi inte. Den här då? Nej, det vill de inte heller. Här då? Vad fan är det som händer nu då? Nu lugnar vi ner oss. Nu tar vi det jävligt lugnt. Inte ett jävla ord nu. Jo, massa ord kan vi säga. Får ni höra en sten?
Det är lätt. Oh! Oh, jävlar, jag skrämde mig själv. Jag vill gå uppåt. Men det kommer vara fel, för höger alltid. Jävlar vad läskigt. Jävlar. Vem fan släckte lyset? Det här är ju förlorad. Förlorad lysen. Vem fan släckte lyset för mig? Var är du? Var är du? Nej. Gå hit istället. Vad finns det här borta då? Finns någonting under? Ibland finns det saker under lådor, har jag hört. Där har vi mer olja. Asfint. Bra. Finns någonting under de här? Nej, ingenting under där. Jag såg ju att det var fel väg. Så är det hela tiden. Testar vi den här då. Höger, det är alltid rätt. The right way is always right. Som jag brukar säga. Mina engelska... Fan, hur länge har jag spelat egentligen? Jag har säkert spelat as länge. Och fan är det här? Går jag neråt? I en jävla källare, det gillar jag inte. Jag gillar att röra mig uppåt. Ingenting där inne. Jag tyckte jag såg någonting. Från den här då. Kan man slå sönder den? Nej, kunde inte. Ska jag ta sopa någonting då? Ska vi ta städa lite? Städa efter oss. Sopa, sopa, sopa. Nu sopar vi lite här. För fan vad mycket vi sopar här. Sopar vi jättemycket. Och kolla här då. Åh fan, fan, ta grejerna. Kolla igenom här. Vad har vi där? Jag chipper. Bra. Fan vad rädd jag blev. Helvete. Var ska vi nu då? Ska vi tillbaka kanske? Liten genväg sådär va? Så ska vi gå tillbaka då? Undra om jag kan hitta... Vi ändrar episoden här. Det blir en kort episod idag. Subscriba, likea, lämna en liten kommentar. Vi ser lite mer saker från... En grön sak. Ses senare.